Göteborgs Batilro på kanalen. Det har inte blivit så extremt mycket för mig under helgen eller streams. Jag körde där min tisdag, onsdag, torsdag, fredag, mina streams där i början på veckan. Och sen blev det någon video, gjort en TVTR-pärkoppling också som finns om du trycker upp i det hörnet. Så kommer trenden att vara alltså gårdagens video. Men idag ska vi alltså kika på mitt bästa lag på FIFA 19 hittills och mitt dyraste. Jag är superduper nöjd med det här laget. Och innan vi går in i det här, glöm inte bort att prenumerera. Vi är superduper nära 68 000 prenumeranter. Vi behöver cirka 90 000 till. Så har inte du prenumererat, gör hemskt gärna det. Och sätt gärna på notifikationer för att få upp varje video. För YouTube buggar ju ibland om inte alltid får upp videon liksom. Men som sagt, mitt lag är jag superduper nöjd med. Jag spelade cirka 9 matcher tror jag spelade Weekend League. Då jag inte hade mitt vanliga lag, utan jag hade mycket coins över och väntade på att en spelare skulle gå ner i pris helt enkelt. Men vi ska gå in och kika på det laget. Och jag vet att många av er tycker om att se hur jag tänker, hur jag bygger mitt lag och så vidare. Så därför gör jag såna här videos, så att jag kommer komma med lite mer gameplay framöver med det här laget. Kanske lite wagers och så vidare. Möta, utmana Cactify. Frolle har mött ganska många gånger med olika challenges, men inte en riktig wager. Jag vill möta Ossad, Mapadax, Olle, Sune och så vidare. Det har varit svinkul att köra lite wagers och sånt också på kanalen, för jag vet att det uppskattas ganska mycket. Det kan fortfarande vara ganska mycket eko här inne, för att vi har fortfarande, håller fortfarande på att flytta in här i lokalen. Så vill ni se en setup tour som vanligt, så måste ni smasha like-knappen så jag vet att ni vill se det liksom. Och ja, jag snackade extremt mycket om att köpa Kylian Mbappé Team of the Year i min stream. Vi ska kolla på hans pris just nu. För hans pris, jag övervakade Mbappés pris hela helgen alltså. När han var som lägst, när han var som högst och så vidare. Och som ni ser nu så går han för över 4,1 miljoner. Det är helt sinnessjukt. Så just nu när jag ser hans pris, 4,2 miljoner kostar han ungefär. När jag ser hans pris så blir man lite ledsen att jag inte köpt honom. Så där vet ni det. Jag har inte köpt Kylian Mbappé. Han kostar 4 miljoner 190 000. Två gånger under helgen var Mbappé nere på 3,5 miljoner som lägst. Det var de två lägsta som jag såg. Och det var på fredagskvällen och det var på lördagskvällen samma tid. Klockan 8 på kvällen så var han nere på 3,5 miljoner. Och jag vågade liksom inte köpa honom, för jag tänkte att båda gångerna att han skulle gå ner lite mer under nästa lightning round. Men det blev bara tvärtom. Så därför har jag inte köpt Kylian Mbappé. Utan jag kände att efter att spelat 9 matcher i Weekend League, vi kommer prata om Weekend League i den här videon också. Så se till att kolla på hela videon för att se mitt lag och hur det gick i Weekend League med det här nya laget och så vidare. Men jag spelade 9 matcher i alla fall jag spelade 9 matcher med 3,7 miljoner i banken. Alltså jag hade många positioner där jag inte hade bra spelare. Och det gick som det gick. Men laget som ni självklart vill se. Mitt bästa lag. Mitt lag som jag är så extremt nöjd över. Och jag har liksom 300 000 i banken just nu. Och jag kan inte göra en uppgradering för de pengarna. Så därför ska ni komma in och hjälpa mig och berätta vad nästa uppgradering till laget är. Men här har vi laget. Och vi kör alltså en 4-1-3-2 med Eusebio, som är den dyraste spelaren i laget för 2,9 miljoner. Vi har självklart Cristiano Ronaldo också som striker. Jag har snart spelat 400 matcher med honom. Eller i alla fall 340 matcher med honom och snart 400 mål. Och sen har vi även köpt Renato Sanchez in i klubben. Jag visade det här laget i någon video förut, eller om det var någon stream. Och sen så bara helt raderade jag laget och sa att nej, jag ska köpa en Team of the Year. För har man råd med Team of the Year, då ska man köpa det och testa. Sa jag tidigare, men Mbappés pris, det bara steg och steg och steg. Och ingen annan Team of the Year lockade för mig. Så det fick bli det här. Jag tog tillbaka min gamla idé och jag är supernöjd med det än så länge. Så som ni ser köpte jag alltså CB för 2,9 miljoner. Vad jag vet just nu när jag spelar den här videon på söndag kväll så kostar den 3 miljoner. Så jag tror det var ungefär rätt tidpunkt att köpa honom. Jag har inte bevakat hans pris under Team of the Year dock. Jag vet aldrig vad hans lägsta var under helgen och så vidare. Men jag hoppas att mina spelare kommer gå upp lite mer i pris nu. Jag köpte även tillbaks Eden Hazard för 283 000 mynt. Jag köpte också tillbaks Mbappé för 318 000 mynt. Jag köpte alltså tillbaks dem för att jag är så pass nöjd med dem. Jag är riktigt, riktigt nöjd med dem. Och som ni vet så är Kanté alltså untradeable. Samma som gäller för Hugo Lloris och Alonso och Dani Alves. Men mittbackspar om Tito och varandra är kvar där helt enkelt.
kan ha 540 matcher på sig, vilket är helt sinnessjukt. Om Titti har klivit upp på 211 matcher, vilket också är riktigt, riktigt nice. Och Ronaldo alltså, vilken kille. Så det här är alltså det laget som jag spelade Weekend League med, och jag är superduper nöjd med hela laget. Ni ska även få se hur jag ställer upp. Vi har en 4-2-3-1 här, och så här ser det ut med Ronaldo som topp. Vi har Hazard vänsterkanten, Mbappé på högerkanten, Eusebio upp på Cam, Kanté och Renato Sanchez som defensiva mittfältare. Jag tycker det är så jäkla nice att ha Renato Sanchez också in i laget. Han har inte de bästa försvarsstatsen. Han har inte medelhög blir det, som Kanté har. Men han har hög. Han har ungefär snarlika stats med Kanté. Han har bättre skott och sämre försvar. Det är väl typ det. Han har 84 pace, 81 shooting, 78 pass, 83 dribbling, 78 försvar, 88 fysik. Och det som är nice med det här kortet är att skulle Bayern München lyckas vinna mot Liverpool och gå vidare, så kommer det här kortet bli ännu sjukare, gå upp ännu mer i pris. Men jag är dock jäkligt nöjd redan med hur kortet ser ut just nu. Så jag köpte inte det här kortet för att hoppas att han skulle bli uppgraderad. Jag köpte det här kortet för att jag vill ha det som det är nu. Blir det bättre framöver, så är det bara en bonus liksom. Så han och Kanté är riktigt bra på mittfältet. Båda är, de är ganska små är de. Men båda har den där gömda fysiken dock, för att vara så korta. Han är 1,68, Renato är längre på 1,76, men de är fortfarande ganska korta för att vara defensiva spelare. Men jag är så jäkla nöjd med båda två, bara för att de är bollvinnare, de krigar och köttar och så vidare. Eusebio är också jäkligt duktig på att komma ner i banan. När jag själv styr honom och försvarar, så är han jäkligt duktig också på att komma ner ganska mycket och hjälpa till och täcka lite ytor i alla fall. Men Eusebio på 19 matcher, det var alltså 11 matcher i Weekend League som jag körde med det dåliga laget. Men på 19 matcher gjorde han 14 mål och 12 assister. Han var jättebra för mig. Det som är nice med att han kan skjuta med båda fötterna, vilket jag tycker är så jäkla nice. Vi ska kolla här i Eusebio. Vi ska kolla vad han går för just nu. Men i Eusebio, alltså hans weak foot är så jäkla nice. För när motståndaren försöker försvara när jag har honom framför målet liksom, så kan jag gå vänster höger och sen hitta ytan och så lägga in det med ett broken time finesse liksom. Men vänta, jag tror det är 3,2 finns den för. 3,1 fanns han för. Jag tror det är 3,1 var den billigaste. Det är alltså 200k profit, vilket är jäkligt nice. Så ja, det finns inte jättemycket mer att säga om det här laget, som jag kör liksom på typ samma spelare som Marcos Alonso som spelat 200 matcher med. Vi har varann på 541 matcher. Om Titti som har kollat tidigare på 211, Dani Alves på 213 och Loris, den gamle räven. Hur många matcher han spelat? Han har spelat 181. Jag hade ju han innan också, innan jag fick en untradeable som hade spelat jäkligt många matcher. Sen har vi såklart N'Golo Kanté som gjort 12 mål och 76 assister som en defensiv mittfältare, vilket är helt sinnessjukt. Sen får vi även inte glömma Zlatan Ibrahimovic, som jag självklart var tvungen att göra. För mig kostar det ungefär 70 000 mynt att göra, för jag köpte Fernandinho, Miranda, Lindelöf in form och så vidare. Men det var inte fullpris för honom, jag hade väldigt, väldigt många untradeable. Men Zlatan har varit min supersub i 7 matcher. Han gjorde 3 mål, 3 assister, vilket är superduper nice. Jag tycker Zlatan är ett riktigt roligt kort. Jag har dock inte försökt att få in honom i laget, bara för att han har 71 uthållighet, vilket inte är så jättebra för en anfallare som ska starta i laget liksom. Men han är jäkligt roligt kort där. Det är nice att ha honom i laget, och det är super nice att byta ut Eusebio mot honom, för att han är target, kan skjuta med båda fötterna och är jävligt bra skott liksom. Det ska bli kul att se om jag kanske gör någon mer skott med Zlatan, eller om jag gör någon skott med Zlatan, och sen hur det går för honom såklart. Men Weekend League, ni ser att jag blev i guld 1 alltså. Och inte elit med 2 matcher kvar. Jag spelar inte de här 2 sista matcherna, eftersom att jag inte kan gå upp till elit liksom. Men mina 9 första matcher, vi kan se mina 8 första matcher. Det börjar med första matchen på fredagen. Då vann jag den väldigt enkelt med mitt dåliga lag, när jag inte hade Mbappé, Neymar och så vidare, Ronaldinho och så vidare. Andra matchen förlorade, tredje matchen vann, fjärde matchen förlorade, femte matchen vann, sjätte matchen förlorade, sjunde matchen vann, åttonde matchen förlorade jag. Jag vann alltså varannan match. Jag hade 4 vinster, 4 förluster i mina 8 första matcherna, vilket aldrig hänt mig. Jag förlorade även andra matchen, det har aldrig hänt mig heller. Så jag var liksom såhär, jag var helt nästan förkrossad. Jag körde bara 9 matcher där på fredagen, och jag brukar köra mer, för att jag brukar inte spela så jättemycket på lördagen. Jag satt och kollade på Mbappés pris hela tiden, kollade på priset hela tiden, bara jag vill köpa han, så kan fixa laget, bla bla bla, och börja vinna lite matcher och så vidare. För att jag var inte van att spela med, jag hade Ben Yedders vanliga kort,
Jag hade Tavans kort, vanliga kort och Martials vanliga kort. Jag har ju inte spelat med någon av de tre spelarna. Och Martial var helt värdelös. Tavin var bra vissa matcher. Och Ben Yedder var faktiskt superbra som ett vanligt normalt kort. Men jag kunde inte tajma avslutningen till exempel med alla de tre. Varför att jag var inte van med de spelarna liksom. Så det gick som det gick. Det var ingen bortförklaring. Jag blev guld 1 igen. Jag har kört nu på lördagskvällen och söndagskvällen. Så har jag spelat superduper bra med det här nya laget. De matcher jag förlorat har jag förtjänat att förlora. För att jag själv vet att jag inte spelat tillräckligt mycket FIFA för att kunna komma upp till Elite igen och kanske vinna de matcher jag förlorar. För de enda gånger jag spelar matcher är när jag spelar in videos och när jag spelar Weaklings. Jag ska bli mycket bättre på att spela Division Rivals. Kanske till och med hamna rank 1 någon gång i Division Rivals. För jag har faktiskt aldrig gjort det tidigare. Så jag är återigen guld 1. Men det kanske inte hindrar mig från att få bra belöningar igen. Vi vet ju att jag har fått en Prime Pires från ett av de här 100k-packen. Och dock så har jag fått jäkligt dåliga spelarval, vilket är riktigt, riktigt dåligt. De här röda korten har varit riktigt, riktigt dåliga för mig alltså. Men det blir alltså guld 1 för mig den här helgen. Superduper nice. Ni får gärna skriva hur det gick för er i helgen också. Och om ni vill se en stream ni öppnar era belöningar, för det har ni faktiskt gillat nu på det sistone. Och se mig öppna era belöningar såklart. Men här har mitt lag, jag vet inte exakt vad det kostar. Det kommer säkert stå i titeln eller någonstans. Annars kan ni gå in på Footbin och kolla vad det kostar. Jag köpte i alla fall i CB för 2,9 miljoner. Min Ronaldo har jag haft superlänge nu alltså. Han har spelat alltså, hur många matcher var det? 342 matcher. Och jag har haft honom så jäkla länge. Jag köpte han för 2 160 000 mynt. Vet inte om jag har gått back eller plus på honom. Det har faktiskt ingen koll på. För att han ska stanna i klubben, för han är så jäkla bra. Alltså Ronaldo är riktigt broken på det här FIFA. Så ja, vi får se hur länge jag håller det här laget i alla fall. Men glöm inte bort den viktigaste saken. Vad blir nästa upgrade? Jag vet att Umtiti kanske man ska byta ut. Ska man köra Umtiti mot någon fransk med mittback-ikon? Kanske dessa i kanske blank. Men då krävs det mycket coins också. Ska vi köra en Kanté i form? Ska vi köra en Mbappé i form? Hazard i form? Vad är nästa upgrade? Ni får skriva det i kommentarerna. Visst, jag kan köra med Courtois här i målet. Men jag vill inte ha Courtois, utan jag är supernöjd med Loris. Så kanske man ska köpa Loris Champions League-kort. Vad vet jag? Det är upp till er. Skriv i kommentarerna. Så ska vi försöka läsa så mycket som möjligt. Jag har lite strul med min kamera. Jag har spelat in typ 3 videos. Men kameran har varit så jäkla dålig. Så jag hoppas den var ganska nice nu. Är det lite blurrigt eller ofokus som man säger, så ska jag fixa det till nästa video. Men tack så mycket för att kolla med videon. Glöm inte bort att lämna like och prenumerera såklart. Så syns vi i nästa. Ha det bra allihopa. Hejdå.